Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då, V4:s andra avdelning invändigt, nummer ett, Omflör. Långt utifrån kommer nummer sju, Dreambore, där mellan hästar, fyra, Street Glider, fem, Echo of Love. Galopp för sex, Moon T. Fresia. Då är galopp också för fem, Echo of Love. Mitt i den första kurvan med ett Omflör i ledningen. Följd av fyra, Street Glider, som går ner i rygg på ledaren. Fyra, Street Glider, allt jämt först i andra spår. Fortsätter framåt när vi lämnar den första svängen. I tredje spår hänger sju, Dreambore. Strax passering 500 meter, halvvarvet på 14,7. Med ett Omflör i ledningen. Fyra, Street Glider, fortsätter i andra spår för att försöka ta över. Där är andra utvändigt nu, nummer nio, Gert Oleg. Diskvalificerad, nummer fem, Eko of Love, Johan Untersteiner. Nummer sju, Dreambore, backas ner som fyra i andra spår just nu. Nummer ett, Omflör, har behållit ledningen med fyra Street Glider på utsidan. Andra utvändigt har nio, Gert Oleg. Vi har i rygg på ledaren nummer 12, Nido Queen Jones. Varvet gick på 15,2. Då attackerar nummer 9 Gert Oleg i tredje spår när vi går ut på slutrundan. Just nu är andra utvändigt 11, Regina Degliday. Fram i tredje utvändigt 7, Dreambore. Där bakom fjärde utvändigt 3, Sahara Freestyler. Så nu har femte utvändigt och 9 Gert Oleg har landat först i andra spår. Samtidigt som ett Omflör går ut på den sista bortre, har drygt 700 meter kvar. Med nio Gert Oleg på utsidan, ryggledaren för 12, Nido Queen Jones, andra utvändigt nummer 11, Regina Degliday. Vi passerar 1500 meter på kilometertiden 15,8. Tredje invändigt 4, Street Glider, tredje utvändigt 7, Dreambore. Attack i tredje nu från 3, Sahara Freestyler. Vi har dem i slutsvängen, 400 meter kvar. Nummer 9 Gert Oleg pressar på ett Omflör där framme. I andra utvändigt avvaktar 11, Regina Degliday. I tredje spår försöker 3, Sahara Freestyler. Det är 9, Gert Oleg, som har ett litet grepp i andra spår. När klockan ringer för upplopp, då kommer attacken från 11, Regina Degliday via tredje. 9, Gert Oleg leder. Men här kommer nummer 11, Regina Degliday, och avgör direkt. Invändigt bra spurt 12, Nido Queen Jones. Oleg Goop kommer att vinna helt överlägset. Han sitter bakom Regina Degliday. Diskvalificerad nummer 4, Street Glider. Resultat lopp 4, V4 2. Här segrade nummer 11 Regina Degliday och Oleg Goop. Tvåa blev nummer 2 Curtain Call, Henrik Rudqvist. Trea blev nummer 1 Omflör, Hans Adler. Ordningsföljd 11, 2, 1. Segrande Regina Degliday är uppfödd i Italien, ägd av Juri Toria och Stalentus AB. Tränad av Juri Toria, körd av Oleg Goop.
Hälsa kretsen kring Regina Degli Day. Hjärtligt välkomna fram till prisutdelningen i Vinnarcirkeln. Varsågoda. Ja, tack så. Det är inte ofta du är catchdriver nu för tiden. Nej, förhållandet stände in. Men Björn gick och drog på sig lite avstängning och då var det min tur att åka nu. Är det roligt? Ja, det är väl alltid kul att gå bra. Är det fortfarande lika roligt överlag? Ja, jag ser ju samma glädje varje dag. Jag kommer ut i stallet och får träna och köra. Och det, ja, det är mitt sätt att leva och det känns ju naturligtvis väldigt bra. Hur kändes Regina Degli Day? Fick ett bra lopp och höll ju farten bra till slut, så att det var bästa hästen som vann idag. När kände du att det här vinner jag? 200 kvar kändes väldigt bra. När du släppte iväg Jury Toria efter att han hade jobbat hos dig i många herrans år, trodde du att han skulle ta fram världens bästa häst genom tiderna? Han kan väldigt mycket häst och är inte alls förvånad att han får fram bra häst. Han är en väldigt duktig hästkille och kan mycket om det hela. Hade du feeling att du skulle vinna det här loppet? Nej, inte förrän 200 kvar. Grattis då. Tack så. Olle Goop säger det eftervunnit med Jury Torrias Regina Degli Day. Segrifiering i lopp 4, V4:ans andra avdelning. Här kommer nummer 11, Regina Degli Day, tränad av Jury Toria, körd av Olle Goop.